da volta ogni storia. Thank you.
det som gör att det är konstigt att vi inte kan utnyttja det här. Det är det som Björn säger, att det här är inte ens riskmätning så pass mycket så att Gerense skulle bry sig. Och Gerense bekräftade att nej, det här är ingen riskmätning. Ja, ni placerar dem på ena sidan bara. Ja, precis. Vad dumt gjort. Ja. Flytta över lite. Ja, vi har gjort det nu. Ja, men det är ändå inte en uppgift. Nej, det är inte en uppgift. Och man kan ju naturligtvis från perspektiv kanske förstå det, även om man säger själv att man skäms över det efterhand. Jo, jag vet. Jag verkligen. Men inte.